Boom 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 Ifrån Göteborg, Michel Lundemann. Bana 4. Med den snabbaste tiden från regionsfinalerna, 1.05.75, har vi från Södertälje, Filippa Malmström. Bana 5. Från Karlstad, Lilla Englund. Bana 6. Från Västerås, Edith Hjärtstedt. Ja! Edith! Från Karlskrona, Lind Roselius. Från Jönköping, Annie Häggning. Emmett! Emmett! Kom igen, Hedi. Stå still. Eller fjärde synflickor, 13 år och tyngre. Och här kan det vara lite intressant att titta till då synsidan med rekordet. Det är en helt tydlig tjej som har ett litet rekord, 1.01.42. Det är alla svår Sara Sjöström. Precis, 2006 i Malmö. Kör! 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 Kör Edith! Kör! Kör! Kör Edith! Kör! Kör Edith! Kör! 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 Ja!